Yeah, but don't let me beside it. Look. Vänta tills jag ska ta semester i nästa år i mars. Man jobbar och slet och goppar och skräker nere i hamnen där. Ge mig den, vad du heter, den här jävla kroken. Då ska jag åka till Thailand. Så jag vänder mig om och säger till farsan. Dö, det här landet ska jag. Det är det man sitter och tänker på hemma när man tittar på broschyrerna. I kalla Sverige, eller var fan man nu bor någonstans. Då ser man bilder då, va? På det här härliga turkosa vattnet. Vita stranden, palmer. Människor som är så jävla goa, vet du. Jag sitter fast i isen med en båt. Du säger om det är 30 grader där och så är det 30 grader här och så är det 60 grader skillnad när man kommer hit. Så tänker man då, här ska jag vara, va? Fan vad gott av att jag var det nu. Så tänker alla killar. Vända en jävel. Så kommer man hit, inte bara hit förresten. Hela Asien. Men Thailand är väl som är mest kär. Man ska må gott. Jävligt gott till och med. Jag går hem till morsan. Nu köper jag mig en trip. Ser du din son för sista gången? I don't want booking her again. Vad fan ska man göra för att hitta en madame då? Går jag fel eller? I don't want... I want to get the... Hallå? Yeah, I have... He got good heart and honest with me. They had to take care of him, but he didn't care about me. So he had to work and many times, he had to cry. The pain, you know, when I see her and I cannot help her, I cannot take her out from the jail.